Folk pratar om stress och man pratar om passion. Men vad är då skillnaden mellan stress och passion? När man gör någonting som man inte älskar och det är väldigt mycket att göra, det är stress. När man gör någonting som man älskar att göra, även om det är mycket att göra, då är det passion. Och det är den stora skillnaden mellan passion och stress. Ha en trevlig dag, hej!